Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet? Klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Så här, då ska vi igen testa din nuvarande klubba. Jag har redan kollat vad den är, så jag behöver inte mäta den. Och en hög träffbild är en längre och bättre träffbild än en låg. Ja. Låg är spin. Spin i axis ger oss mer spridning. Ja. Var slår du en driver ungefär nu i längd nu för tiden? Jag vet inte. Jag vill ju säga 260, men då säger jag att carry. 240 då. Carry? Ja. Ja. 240 carry. Tror du längre? Jag har aldrig beräknat. För den... Nej, men jag gissar 2.30 då, nu, idag. Ja. Det är mars. Jag är trött. Nu kör vi. Kör vi. Och inte med den träffen. Ja, den rullar ju. Ja, den rullar. För lång klubba, ja. Tar vi den. Det kan ju stämma. Varför inte introducera mitten lite oftare? Och det gör vi med långsam. Ja. Högre träffbild vi kan få här uppe. Om vi missar så vill vi ligga här uppe. Ja. Inte ligga här nere. Vet har vi hellre här än där. Nej. Eller är det torrschampo? Torrschampo från ICA. Ja. 32 kronor. Mycket bättre. Mycket bättre. Ja. För det är 7 gånger billigare. Ja. Bäst idag nästan. Ändå. Klacken. Klack. Hög klack. Hög klack. För du har testat dem, sa du, va? Jag har testat dem och jag tycker TSI är ju oerhört snygg driver. Mm. Och jag vill ju ha trean. Just då funkar ju tvåan bäst. Och det kanske är någonting i träffbilden som förklarar. Stabiliteten kanske lite grann också. Den här har ju en lägre tungpunkt. Och då blir det att man lätt att den vill hålla sig nere och launcha högre. Ja. Så jag tycker jag finner genom att göra många fittings att den här launchar högre. Ja. Och det är ju många som behöver det. Ja. Och därför passar den bra för dem. Ja. Sen är det ju stabilare också. Så här tycker jag. Ja. Att det är mindre höger- och vänsterskruvade slag med denna klubban. Ja. Än vad det är med den andra. Ja. Den andra är mer inställbar. Lite rundare i sitt utseende. Lite mer deep face. Mm. Denna här, lite längre. Allting är riktat mot målet. Stabil på det hållet. Och launcha lite högre. Sweet spot, va? Ja. Som detta här är då en driver som har väldigt mycket vikt framåt. Allting är skjutet framåt. Inga vikter här bak. Bara flyttat framåt. Då har vi en sweet spot som är ungefär så här stor. Ja. En liten prick. Ja. Om vi då skjuter den bakåt, vad händer med pricken? Ja. Center större, of gravity större. För flytta. Ja, precis. Så ju längre bak vi kan ha den, lite stabilare huvud, desto större sweet spot med förlåtelse. Ja. Vad händer om vi tar den för långt? Ja. Så man ska inte ha det för långt heller. Så om vi hade haft den här till exempel och vi haft 2-3 skruvar här. Mm. Tatt ut dem och satt allt där. Lite för, då tappar vi liksom farten plötsligt. Så seger framåt, liten sweet spot. Seger bakåt, större sweet spot. Ja. Så den är skitbra att ha med sig, va? Om man ska juxa med klubborna lite grann. Och hitta en driver som passar. Ja, jag vill ha många, mitt snittslag är rätt dåligt. Jag vill förbättra det. Ja. Vikt bakåt. Mm. Då hjälper det dig. Precis. Och hur brukar du göra med, för det är väl de här, nu har ni en 1-4 också, men det är väl de här ni utgår från. Börjar man, om man är som jag, om man bara sett mig slå järnsjur hittills, börjar man på 3:an och jobbar sig fram till 2:an när man säger min katastrofala träffbild? Det där, jag frågar ju mest vilken du tycker är snyggast. Ja. Och är det så att man dras, det spelar ju ingen dras man mot en, så ska jag ju försöka få den att funka och det lyckas jag oftast med. Jag har fått en TSI-trä som jag tyckte var så trevlig. Päronformat huvud här. 60 grams kraft. Så ser vi vad som händer då. Och så har vi kortat ner längden lite grann. Ja. Ökat upp vikten i huvudet lite grann för att ha en bra svingvikt. Och sen vi kan försöka träffa mer mot mitten oftare. Mm. Får du slå det några gånger så får vi se hur det känns. Så nu är vi inne med ett tajt fönster där värdena kommer ut likadant hela tiden. Ja. Och träffbilden har vi den där också. Samma ställe, samma ställe. Ja.
Och du har inte ens rört klacken igen. Nej, det är ju otroligt skönt. Nu kanske vi trollar till det där. Tänk att det gick. Men skitbra. Bra jobbat. Måste vara kul att slå nu också. Jättefint slag. Är den längst idag? Det en tum kortare. Ja, en tum kortare så blev det lite hevräka för mig. Mm. Och det roliga här tycker jag är också. En tum kortare. Ja. Ökat självförtroende. Träffade mer mitt i. Ja. När du har kommit lite längre in på säsongen. Och svingen sitter. Ja. Ska du titta om du vill slå längre? Ja, det kan man göra. Mm. Men det här ger ju dig självförtroende. Du träffar fairways och du kommer ha... Ja, men det är väl, säger väl alla. Det är här sanningen bakom att slå långt ligger. Ja. Det är träffigt. Mitt i. Mm. Mm. Nej, men då kan vi ta kontentan där. Kan man skriva det i sina anteckningar också. Försökte lägga mer vikt åt hälen. Ja. Funkar det inte för Johan? Ja. Så behöver man inte gå ner och göra det flera gånger, va? Nej. Vi har ju flyttat den lite, men när vi tog det extremt mycket så blev det för mycket. Ja, men det är bra. Bra jobbat. Ja. Och vi har ju det skaftet vi snackade om innan. Det är ju samma familj som du hade innan. Ja. Vilket är PX. Och det är lite så man gör fittings. För om du hade varit ett proffs ute på Europatouren och du och jag ska träffas och vi ska göra en fitting, så vill jag ha din klubba först. Ja. Jag kollar hur lång den är, jag kollar vilket loft du har, jag mäter loften, svingvikt och allting. För att få dig att byta till något nytt så ska ju helst inte greppet vara nytt, skaftet nytt, huvudet nytt, känslan ny. Det är jättesvårt. Om inte man hatar sin driver. Mm. Men oftast vill man bara göra den bättre. Ja. Jag tycker den funkar skitbra och jag hade gärna velat se hur vi går vidare på spånen nu när vi ändå har satt denna. Vi börjar med att slå den vanliga så jag får se var vi ligger någonstans. Då behöver vi inte slå mer med den. Nej, men är den så bra du tror du kan slå den? Ja, typ. Siffrorna kommer att säga att man kollar på carry och totaling. Ja. Skitbra. Ja. Men den är dopa som säger, den är för låg. Och det är Stensons spin brukar jag säga. Ja, just det. 2,7. Vi testar hans, vad han låg på för det var så jävla intressant. Han ligger på 2,7 vilket är en driver med lite för mycket spin. Ligger 2,7 också. Ja, precis. Och det är därför han kan slå den så långt som han gör och få ut rull för att den har... Inte spionspin, utan lite lägre. Clubbet speed 101. Ball speed 150. Lite dopa då som den är låg. Mm. Launchade 10, så då 13,5 grad. Du launchar den 10. Ja. Så helst vill vi få upp launchen lite grann. Ja. Slår du ner på bollen? Knäppt. Aha, okej. Okay. Mm. Lite grann bara. Mm. Skitbra. Ja. Så när jag tittar på denna så tänker jag vill se mer höjd. Ja. Och höjd är inte fel. Och då har vi två modeller här igen. Vi har TSI 2 som ligger lite plattare mot marken tycker jag. Ja. Lite lägre. Lite mer deep face tycker jag den är när man tittar ner på den. Ja. Kollar på huvudformerna. Lite mindre kanske den ser ut att vara. Lite mer långdragen. Viktningen lite längre fram. Vad sa vi om vikt fram? Snabbare, mindre spin. Exakt. Inte lika förlåtande kanske. Lättare att shapea. Ja. Och vikt bak på den. Den ligger här framme liksom då, själva liten sweet spot. Ja. Eller mindre än den i alla fall. Mm. Men det är lite lättare att shapea, öppna och stänga bladet. Ja. Denna vill vara rak. Så det här är ett bra tips att ha med sig om man ska göra fitting. Så att man har en svingningsvåg och man kan kontrollera längden. Mm. För då har du alltid det att gå tillbaka till. Varför funkar det inte? Ah, den var längre. Ah, ja, den var kortare. Den var tyngre. 10 gram tyngre skaft i spånen driver ofta brukar det vara. Oftast brukar det vara det. Ja. Jag kan ibland smyga in... Är man X i drivern så smyger ibland in ett S i spånen. Mm. Utan att berätta det. Och det är mest för att den här ska man slå från gräs och från tee. Den är intressant den bollflykten för den är tunn men den är ändå högre. Ja. Så då går vi ner på en halv tum kortare. Mm. Tror på huvudet, tror på loften. Lägger in tyngre vikt. Kollar av svingvikt så att vi inte trummar på den va? Samma svingvikt. Lite korta. Mm. Kollar vi. Vi testar om TSI-3 kanske lättare går att träffa i mitten. Inte mitten, men själva flykten. Mm. Det kan vara att den funkar. Just denna här har ju mer vikt framåt. Ja. Vi kan ställa in shapen lite mer med tanke på vikten. Vi kan flytta både mot tån och mot hälen. Ja. Så vi testar den. För det är... Bara häng ändå. Mm. Nära. Nej, men lite åt klacken där. Den är inte jätte. Rory McIlroy, hur fejdar du slå en klack? Det, där har du den. Det som är det allra bästa med de här huvudena, och det gäller även drivern.
träffkänsla. Mm. Ja, det är bra feedback. Magiskt. Det känns, ja, känns i fingrarna att man har träffat bra. Och ljudet är liksom doft och härligt och låter som man träffar den mitt i. Spännande. Jag tänkte dig med en 16,5 istället. Ja. Samma längd på klubban med loft och den flykten. Hemma. Ja, men den är fin. Ja, du får mer bollspeed med denna än den andra. Ja. Nu har vi gjort lite andra förändringar. Andra tweaks, ja. Men den här är liksom låg. Ja. 2,24 med 3,1 i spin. Du kommer lika långt med den andra som är lite längre. Ja. Då har den 2,7 i spin. Du tar hellre 3,1. Ja. Så bra grejer. Ja. Den här är ju rena grädden. Den här, det är ju nästan twirl på den där också. Ja. Halleluja, där har jag. Där är den. 222 meter. Precis som din låge. Ja. Den är 32 meter hög. Så den landar mycket mjukare. Mycket mjukare med 3,2 spin. Ja. 27. Ja. Samma mål. Ja. Samma avstånd på olika sätt. Ja. Det här är ju en klubba du kan använda mot green. Ja. Den andra kunde vi inte använda. Nej. Plus att felprocenten låg ju... Den var väldigt stor. Helt annan. Ja, men du har rätt. Det är nog det här jag vill ha. Nu satte jag ju den med den här också, så kände jag... Så det är TSI-trä på båda då? Ja, det verkar här, va? Det är därför man måste testa bägge två modellerna. För att ja. Vad man tror passar, till exempel en liten plattare undersida ja. Eller utseende, kanske får det att reagera på ett sätt med den i handen. Ja. Så byter man och testar den andra, så går man tillbaka. Och klart, slår man bäst slag med en så ska man ju såklart välja den. Men hur mycket påverkas beslutet av att TSI-3 har den här fittingmöjligheten i mitt fall? För det känns... I ditt fall så ser du att jag har flyttat den lite närmare hälen, va? Ja, och för den inställningsmöjligheten har du inte på tvåan. Nej. Riktigt, nej. Och det är nog därför vi faller ut, ja. Att vi gillar I3-an på bägge. Ja. För jag har lite mer jag kan jobba med. Ja. Jag kan manipulera den andra med blytejp och göra saker inuti huvudet med ja. Ratglue till exempel. Ja. Men det behövs ju inte, det är därför jag gjort den här modellen. Ja. Lite pep in your step och glad. Ja, nu känns det jättebra. Jättefin spion, jättefin driver. Ja, det känns jättebra. Då skriver jag upp den som att vi kör på den. Mm. Sen kom den stora utmaningen där vi då hamnade till slut på en TSI-3. Och vad gjorde vi med den, Mattias? Vi valde en TSI-3 10-gradig istället för att vara på 9 grader som det var med den förra driver. Vi märkte att vi hade en häl tendens med den. Mm. Och för bäst komma åt den så prövar vi korta. Och det slutar med att vi kortar faktiskt en hel tum. Så den här är nere på 44,5. Ja. Fast vi bibehåller svingvikten, ja. Är viktig för balansen och känslan i klubban, ja. Genom att öka vikten här bak i klubban. Ja. För de har ju förutsättningar att ändra den. Ja. Och sen vill vi komma åt shapen. Mm. Lite mot klacken och lite vänster högerskruv. Ja. Och då flyttar vi vikten här bak istället mot, ja. Vad vi kallar det för H1. Ja. Och då blir det mer massa bakom bollen. Bollspeeden ökar och vi liksom rakar ut det. Men det blir en rakare flykt istället. Ja. Och loften gjorde att höjden kom. Istället för att slå lågt med rull så skapar vi en längre carry. Ja. Valet av skaft föll på Hazardous RDX Smoke. Mm. Liknande det du hade innan. Mm. 60 gram skaft. Styrheten är ju stiff. Och så fått 4,5 tum. Ja. Och sen de lärdomarna som vi tog då på TSI-3-driven, de kan man säga var väldigt överförbara på spon sen, ja, eller hur? Ja, det blev så att vi märkte även här med sponen att längden på den var avgörande, för vi hade lite klackträff. Ja. Vi valde då att korta ner den en halv tum. Så standardlängden från 15 grader är 43 tum. Nu har vi den på 42,5. För att få upp svingvikten ökar vi till en tyngre vikt igen, vi kallar plus 4-vikt. Ja. Och settingen visar sig vara samma där också. Lite grann mot hälen, lite mer miss, lite mer massa bakom bollen när vi träffar dem på hälen. Ja. Och missarna blir bättre och de som är mitt i allt är bra såklart. Ja. Ingen förändring på setting utan det är standard setting på bägge två. Och skaftet här, 10 gram tyngre, samma styrhet, samma svingvikt. Ja.